Ja, jag har fan rabbit kommer nu. Vi tar en rabbit och det är ju, jag vill ju ha fiskar. Ja, men han vill ha alla på bild samtidigt. Ja. Var fotposition. Alla ni jävlar i havet och så är det så här att nu skjuter vi mitt på banan. Kan vi prata eller skjuta? Åh! Åh!